danska Ring Knutstorp. Här står jag och Tove Brink. Vi har precis varit ute och kört lite test. Ja. Så har det gått. Det har gått bra. Vi har kört kvalsim och racesim. Så nu vet vi precis vad vi ska göra. Exakt. Vi vet exakt vad vi ska göra den 6 maj. Och det går jävligt fort. Så in i helvete fort. Vi har lagt massor med kamp och provat nya grejer så att vi känner oss confident. Så att vi ingen upp och ner. Skitbra. Bland annat. Ja, så häng med oss när det är dags för nästa veckas tester och kommer du ha på. Ja. Ciao, ciao. Ciao.